Dum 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 dum. Come in. Alejandro, come in. Come in. Come in, bro. Hey. Hey, Shin. Nästan. Nice! Ganska bra. Tror du fick det bra? Ja, det är lätt att säga. Tror du fick det bra? En miss för ögon. Bra, det är mycket trill sig genom att se på ställen, men det var nice. Mm. Riktigt bra.